En hamburgare med strips, tack. En burgare med strips. Var det bra så? Det här är inte bara en hamburgare. Det är en del av vår strävan att alltid bli bättre. I 49 år har vi presenterat nya burgare, men vissa är värda att presenteras igen. Steak and Bacon, en favorit i repris. Max, Sveriges godaste hamburgare.